Innan du lämnar scenen vill jag även passa på att lämna över en talargåva. Tack. Choklad. Perfect. Så, då är det dags för sista Lightning Talken och jag vill ha Johan Falk med mig här. Han kommer prata också om community-grejer, lite mer hur vi kan se och ja, få igång den stockholmska WordPress-communityn. Så jag lämnar över ordet med det till dig, Johan. Välkommen. Ja, jag kan väl... jag tror jag ska ge vår kollega webstream guy någon minut så han får en chans att koppla på. Annars kommer alla på distans och blir väldigt ledsna. Jag kan bara kommentera kort på det här innan. Jättebra och väldigt praktiskt. Det tycker jag är superbra snack. Och man kan skylla på mig kring vissa grejer, tror jag. Storefront-tema tror jag försöker hjälpa till och godkänna vissa grejer. Det var någon som hörde av sig via Facebook och pokade på mig och så här. Fan, kan du inte gå in och göra det här? Men det är ju på individuell basis och så. Så att det är en utmaning att få till det. Ja, det är ju väldigt roligt också. Så den är ju... Det är ju gamification-aktigt så att man får en high score vem som har översatt mest. Jag började översätta men nu hamnar man i det läget att jag vill hamna före den som ligger före mig. Så att det är väl med viss risk också för att man fastnar. Och så tittar man på Mattias och så har 99% av core i typ senaste 10 åren och så känner man att okej. Okay, den high scoren inte... siktar man på. Ett steg i taget. Ja. Så, ska vi se om de får igång. Vi ställa en fråga till publiken. Det blir svårt att få någon på streamen att räcka upp handen. Hur många här har testat att göra en översättning? Bara för att se om alla är upp med en hand. Ja, men det är ganska många ändå. Då vet ni andra vet vilka ni ska hugga här nu. De vet ju hur man gör. Kan du köra utan... Jag vill ha speaking notes där. Kan du dra över den till andra? Det kan ju vara ett mindre fönster. Det är nu man ska upp med de här Göteborgshumorn. Jag är för sig från Jönköping från början så att jag ska inte ge mig på det för då kommer jag bara... Jag känner att jag har redan gjort mig ovän med alla med den där catchboxen, micken. Så att jag ska inte dra dåliga skämt också. Så. Okay, I'll just intro with this is a Swedish talk. Maybe no English speaking people left, but I do speak English. So if you want to speak to me later on, that's perfectly fine. But I'll switch over to Swedish now. Jag ska prata lite om WordPress Stockholm eller ett förslag för 2017. Kort om vem jag är då. Jag heter Johan Falk. Ett väldigt unikt namn, så ni kan bara googla mig. Kommer ni hitta mig direkt. Jag driver en VP-byrå som heter VP-konsulterna, lite mer tekniskt inriktade, jobbar med förvaltning och utveckling, samarbetar ofta med andra kommunikationsbyråer och liknande. Jag har jobbat med WordPress professionellt sedan 2009 och jobbar ofta som teknisk projektledare i de projekten som vi driver. Och så lever jag efter de 4 F:en. Familj, gift, en dotter på 5. Finland pratar jag mycket om ni träffar mig generellt och liknande. Intresserad av fotboll. Och fjärde vet det fan om jag kom på något. Men de 4 F:en. Kort då. Communityn. Och ja, en av de stora styrkorna med WordPress som jag skulle säga det är just dess community. Och vi är alla här en del av det. WordPress är ett väldigt brett verktyg, kan användas på väldigt många sätt, på många olika ställen. Men communityn är en av WordPress största styrkor och en del i dess framgång, skulle jag säga. Och det är ett ställe där man kan, alltså det finns många personer, deltagare där med olika specialistområden. Det finns möjlighet att lära sig nytt, som vi är här, och lyssna på andra prat och möjlighet att nätverka. Så communityn är extremt viktig. Tittar man lite kort på WordCamps, det här är lite siffror från State of the World 2015, men bara för att få en inblick. Då, under 2015 var det 89 WordCamps över hela världen. 20 000 deltagare, 34 länder. 2000 meetups, alltså 2000 antalet meetups med totalt 40 000 deltagare.
Så det är många som är liksom del av det här. Och det här är ju bara WordCamps och Meetup som det här är. Och då försökte jag tänka lite så här, men hur kan man kanske hjälpa till och bidra och kanske koppla till den svenska communityn. Och så försökte jag ställa den här frågan då, så här, hur skulle vi i den svenska communityn kunna ta ett nästa steg? Låter jättepretentiöst, men ändå på ett praktiskt sätt fungera kring de banorna. Ja, det kommer lite också till varför det här snacket överhuvudtaget. Jag hade väl en idé om att kanske göra det här som ett blogginlägg och liksom fortsätta under Contributor Day imorgon och fortsätta diskussionerna. Men syftet är egentligen liksom, det här är mina idéer, så inte presenterar eller representerar en stor grupp eller liknande. Men det är liksom att presentera ett förslag. Och det handlar egentligen om att ni, att jag vill ha er feedback liksom, kring det. Hur skulle ni vilja ha det kopplat till meetups och er erfarenhet och inspiration och diskussion? Så det är det jag hoppas liksom kommer efter det här, att det skapar sådana här saker. Att Robin Stjernberg är med där för att han skriver låten You, och det handlar ju om att liksom sticka ut lite. Så jag tror inte det finns någon annan som har den bilden med i alla fall idag. Så det är en viktig del. Ja, WordPress Sverige 2016. Bara kort, det här är inte en genomgång av allt som har hänt, men vi är ju här idag. Jag tycker att det är ett fantastiskt event som jag också varit hjälpt till lite grann kring. Jag vet inte, vad tycker ni? Ja, det är bra. Tumme upp om ni tycker det är bra. Och sen kan ni höra av er om ni har feedback annars. Sen nämndes det här med Mattias, som du sa, Olaf. Det är också en grej som har jobbat i 10 år, jobbat med översättningar och drivit VPSV. Är det någon som har varit inne på vpsv.se tidigare? Som nu är nedstängd. Vi får se vad som händer med det. Och bara för några dagar sedan eller någon vecka sedan såg jag den här tweeten i alla fall. Och det är ett inlägg på en bloggpost generellt om regionala WordCamps. Vi har ju regionala WordCamps i WordCamp Europe, WordCamp US. Och nu har man tagit upp en diskussion, ska vi ha fler regionala WordCamps? Och det finns ett intresse att skapa någonting WordCamp Nordic. Vilket jag tycker låter jättespännande. Men absolut en utmaning. Och så det händer grejer på olika nivåer. Men då med lite det som baktanke och liksom den här utgångspunkten så försökte jag prata runt med andra som kanske hade mer erfarenhet av det här. Att driva liksom communities på andra delar av världen, och liksom, vi är ju inte unika på något sätt i Sverige att göra det här. Då. Jag tycker det var lite intressant kopplat till det, men jag försökte dra 2 slutsatser av de diskussionerna. Den ena var: tänk lokalt. Så istället för att kanske försöka ha ett stort tänk, att liksom tänka Sverige direkt och att vi ska göra det här och här i Sverige, att ha utgångspunkten att tänka lokalt. Alltså bygga en stark lokal community först och sen låta det växa. Det tycker jag var intressant som grund. Den andra huvudpunkten, tänk utifrån och in. Så istället för att kanske tänka att okej, men vi har de här idéerna, eller det här händer inom WordPress just nu, vi måste snacka om REST API, React och massor med sådana häftiga grejer. Och det tror jag i och för sig att folk vill prata om. Men att man har en utgångspunkt i att, ja, men vad vill communityn prata om? Eller vad vill de ha för typ av meetups? Och försöka hålla det angreppssättet till det. Så det lärde jag mig genom att prata med sådana. Och vi har ju WordPress Stockholm Meetup. Stanislav, du är ju huvudarrangör här, även här. Men är med och driver det här med Mary Ryan. Är det någon som har varit här på ett meetup? Superbra skulle jag säga. Alltså på alla sätt och vis. Det har varit 5 meetups hittills. Typ 50... Hur många personer har varit? 25 till 50 per event ungefär. Jag tror, alltså, biljetterna till de här tar slut på liksom 45 minuter. Så intresset är stort. Liksom.
Och det finns ett nästa event, nu ser jag inte det riktigt på min skärm här, men tisdag den 17 januari 2017, det är inte släppt än, men det finns ett nästa event. Så det här är ju det som vad som sker här i Stockholm. Och när jag då tänkte på de här utgångspunkterna, jag sa, ja, tänk lokalt och utifrån och in. Och då, ja, jag är baserad i Stockholm, med det här som utgångspunkt så tänkte jag, ja, men hur skulle vi kunna ta det här till ett nästa steg? Så då försökte jag formulera fyra olika saker. Det ena är att jag tycker att vi skulle sätta som en ambitionsnivå att kunna hålla kanske 12 meetups nästa år. Det är en utmaning, alltså, men att de är återkommande, att man vet nästan, ja, men det kanske kan vara andra tisdagen i varje månad eller liknande, men alltså, man har koll på att det kommer att ske. Sen kanske ambitionsnivån på hur stora de blir. Det behöver inte bli 150 pers. Jag pratade med Ulrik, en kille här som han hade ett snack här innan lunch, som körde här i Bern. Och ibland har de varit 2 pers. Liksom. Han är en kille som dricker öl och sen så snackar de om vissa utmaningar som de har. Så jag tror att, men att få till det så att det liksom finns återkommande event tycker jag vore jättekul om man kan lyckas med det. Nummer 2, att man försöker, att man sätter ämnet först och sen agendan sen. Och med det så liksom man försöker få ut, höra vad andra tycker och tänker. Och sen sätter ett ämne. Och med det som bakgrund så går man ut sen och försöker sätta en agenda baserat på det. Jag tror att det också attraherar kanske talare och liknande. Om man vet att, ja, men vi har jättemånga i vårt community som är intresserade av att prata om eller höra om REST API:et, så tror jag att man går igång på det. Sen kan man hitta olika typer av konstellationer. Liksom. Det behöver inte bara vara snack. Det kan vara diskussionsgrupper eller någon workshop eller sådana saker. En mer transparent process. Det vi såg här nu innan, liksom svårigheterna. Ibland vet man inte hur man bidrar eller hur man ska hjälpa till. Och det tycker jag att vi skulle kunna göra lite bättre. Göra enklare att ge feedback, komma med idéer, engagera sig. Och det finns andra som gör det, alltså med Trello board som vi har sett, man köper en roadmap så att man har en insikt i liksom hur andra gör det. Och förhoppningsvis då, eller man ska säga, är väl att kunna stötta andra meetups i andra städer då, som kanske kan ta lärdom av det eller liksom känna att, ja, men det här är inte så avancerat, vi gör det även här. Så det är de 4 huvudpunkterna som jag tänkt kring dem. Ja, och nu då. Det är här jag eller jag tror alla egentligen vill ha väldigt mycket feedback kring det här. Stämmer det här? Alltså, är det här någonting så som vi skulle vilja ha det? Är det någonting vi borde göra eller inte borde göra? Vad har ni själva för erfarenheter eller inspiration från liknande situationer och liknande? Så det här hoppas jag att vi skulle kunna ta vidare då. Och ett sätt att göra det är, ni får tacka mig sen. Nej, men jag tänker Contributor Day, är man med där? Kan vi fortsätta diskussionen då? Jag har satt upp ett inlägg på min egna personliga blogg ifalk.se. Kan man kommentera där, ett sätt att göra det på. Och så kan vi försöka samla det och se vad det leder till. Så ja, det var lite kort vad jag tänker kring. Frågor på det? Vi har väl en kort stund för frågor också, så att är det någon som vill bidra med något? Stanislav. Hej Johan. Hej. Jag undrar hur du tänker kring lite mindre städer. Alltså, Stockholm är en stor stad. Här finns det mycket koncentrerat folk, mycket koncentrerade utvecklare. Ja. Om man kommer ut lite mer i de mindre städerna, hur ska man göra för att liksom kunna dra igång lokala, som du har sagt, där, lokala liksom små meetups där? Ja, men, bara 2 personer. Nej, men jag tror att alltså, många av de här grejerna går att applicera även där. Alltså att man sätter fasta datum på något sätt. Kanske inte ens blir en gång i månaden då, kanske blir varannan månad. Och att alltså, ambitionsnivån, samma sak där. Alltså, jag tror i Finland så har de ju 3 löpande meetups som ändå körs liksom, under hela året. Sen så är de, ibland är de 4 pers på de där, ibland är de 15, ibland är de 35. Liksom. Så jag tror att man släpper ambitionsnivån lite på hur stort eventet ska vara, men ändå se till att försöka få till det. Men alltså, i huvud taget, det är ju skitsvårt då, att hitta tid till alltihopa. Men ja.
Jag tror att det går. Jag får flika in där. Jag menar, i Jönköping när jag bodde där och var verksam så vi körde ju VP-bar bland annat. Ett par stycken. Och det går. Alltså, intresset finns ju där. Det är väl samma sak lite som här. Att man måste hitta någon som tar tag i det. Jag tror en stor del är som Johan säger, sänk ambitionsnivån lite. Där var det ju, men man vill ju ha någon som fixar käk, det ska vara lokal, det ska vara fancy, sponsor och liknande. Men om man, som du säger, tar ett datum bara någon gång då och då, sätt ett datum, typ ses på Murphys tredje månaden, alltså tredje torsdagen varje månad typ. Det funkar nog absolut. Har vi någon mer fråga? Vi hinner väl en sista i så fall. Eller alla sugna på fika? Fika.